can get in here to 17E. Alright, up elevator. Ja, precis. Ursäkta, vet ni var hus E finns? E. Ja, där är B, C. Okej, tack. Du måste ner så här. Vilken våning går du på? Det måste vara runt här. Jag kan hålla med 80 kronor. It's a very nice house quarter. Let's go away. Let's check out this one first. It's not that dollar I took it.